Hur kan vi fånga upp de här 50% som inte lär sig läsa och skriva och se till att de kommer i kapp i årskurserna? Då skulle vi hjärtligt välkommen tillbaka till podden som heter Heja framtiden. Jag heter Christian von Essen. Sitter i min kitchenstudio på Roslagsgatan 23 i Stockholm tillsammans med Ingrid Elde Koivisto. Välkommen till podden. Tack så jättemycket. Generalsekreterare och grundare av Pratham Sweden. Som är alltså en del av en större indisk organisation som heter Pratham. Och doktorand vid Handelshögskolan i Stockholm. Ja, det stämmer bra. Lite både och. Vi kan väl börja med din bakgrund. Jag tycker att du verkar ha gjort en del spännande saker trots din ringa ålder. Jag har ingen aning om hur gammal du är. Men... 30, så 30, ja. Jag vet inte om man kan kalla det för ringa. Du har gjort uppehåll i studierna och nu är du tillbaka i doktorandutbildning. Och har jobbat med global utmaning, tankesmedjan. Du har jobbat med utbildningsfrågor i olika former. Exakt, så att när jag började plugga upp på Handelshögskolan i Stockholm från början och efter det så har jag jobbat med Pratham i flera år egentligen med att etablera den svenska delen av Pratham Education Foundation som är en internationell utbildningsorganisation, startades från början i Indien. Vi kommer väl in mer på exakt vad vi jobbar med så, men den började i Indien och håller just nu på att skala upp och även jobba tillsammans med andra civilsamhällesorganisationer i andra låg- och medelinkomstländer också. Men så jag har jobbat där i ett antal år och delar just nu då min tid sen i september förra året på House of Innovation på Handelshögskolan där jag forskar om social innovation. Just det, och så sitter du då med Pratham på Norrsken. Ja, så att du springer däremellan och räddar världen. Ja, det kan man säga. Men varför var just den organisationen spännande då? För det här, du kom i kontakt med dem redan på liksom, gymnasietiden. Exakt, så att vi var, jag har alltid varit jätteintresserad av den sektorn, alltså civilsamhällessektorn egentligen. Redan när jag var väldigt liten så stod jag och mina vänner och sålde bullar på liksom, olika promenadstråk så, i Judanskogen framförallt. Det var nog inte ens vi som hade bakat bullarna, men vi fick in pengar och så gav vi dem till ett antal stora organisationer i Sverige. Men sen när jag blev lite äldre så började jag tänka mycket kring uppföljningen av medel inom den här sektorn. Och har alltid tyckt väldigt mycket om liksom, matte och siffror och så. Så att jag fick egentligen av en slump höra om Pratham i Indien. De jobbar sen egentligen från starten otroligt mycket med hur man kan följa upp vilken effekt som görs inom programmen. Och idag är ju effektmätning någonting som det pratas väldigt brett om i liksom civilsamhällessektorn i Sverige, men Pratham jobbade med det egentligen innan det ens var en grej man pratade om. Till exempel inom utbildning så är det väldigt vanligt att man mäter liksom hur många barn man når med sina utbildningsprogram, medan Pratham istället tittar jättemycket på men hur stor andel av de barnen vi når lär sig faktiskt läsa och skriva. Så man jobbar jättemycket på liksom, vilka indikatorer mäter vi, hur kan vi mäta på bästa sätt, hur kan vi hela tiden förbättra programmen. Jag tyckte det var väldigt spännande att de jobbade så för att det också möjliggjorde för oss om vi kunde sätta upp då en del av Pratham, att vi kunde titta på den interna datan som de samlade in och på något sätt rapportera tillbaka till givare i Sverige. Att, men vilken effekt kommer faktiskt från de medlen som vi liksom stoppar in i den större organisationen. Vi satte upp Pratham i Sverige. Jag gjorde inte det ensam utan har en medgrundare, Magdalena Krusiak. Och sen så var vi några vänner egentligen på gymnasiet som startade väldigt småskaligt från början. Fortsatte med vår bullförsäljning. Och sen så blev det större och större. Vi hade en insamling med David Batra. Och sen tog det fart med att vi började jobba med företagssamarbeten. Så att idag är det absolut största delen. Där jobbar vi med företag som AstraZeneca, Ericsson, Volvo, SKF. Ja, egentligen de största. Flera av de största företagen i Sverige. Det intressanta tycker jag är att
Det handlar liksom inte om att bygga skolor, utan skolor finns. Mm. Jag såg någon video som ni hade att 97% av barnen inte går i skolan. Men 50% kan inte läsa i femman. Ja. Ungefär. Ja, exakt. Och det är ju en... precis, och det är ju exakt den här typen av problematik som är så viktig att förstå för att man ska kunna göra rätt saker sen och ta fram rätt lösningar på, för att kunna komma framåt i den utbildningsproblematiken liksom, som finns. Just det. Så prata står alltså för en metod egentligen, mm. en metod för lärande och läsförståelse. Ja, precis, som heter Teaching at the Right Level. Vi förstod då, precis som du sa, den här utmaningen med att, till skillnad från det många tror, att de flesta barn går faktiskt i skolan eller man har tillgång till skolan, men man lär sig inte. Och då började vi samarbeta med forskare vid MIT, Abhijit Banerjee och Esther Duflo, det var de som fick Nobelpriset 2019. Och där började vi försöka testa oss fram i att, men hur kan vi fånga upp de här 50% som inte lär sig läsa och skriva och se till att de på något sätt kommer i kapp i liksom, årskurserna. Så Teaching at the Right Level fungerar så att vi egentligen går in i en befintlig skola som redan finns i det indiska skolsystemet. Och så har vi ett ganska enkelt test. Om ni tänker er typ ett A4 så är det 4 stycken rutor på A4. I ena rutan så är det bokstäver och i ena rutan så är det ord. Och sen så i ena rutan så är det meningar och sen en lite längre paragraf. Och då testar vi då egentligen alla barn i klassen i vilken av de här 4 rutorna är de. Kan de läsa ord, kan de läsa enkla meningar till exempel. Och sen så grupperar vi barnen enligt den kunskapsnivån som de är på. Och det här är ganska stor skillnad jämfört med det traditionella indiska skolsystemet. För där är det ju då som sagt väldigt många barn som faller efter. Och ändå så får alla barn, oavsett hur mycket de kan, får väldigt liksom standardiserad undervisning. Så att barn som inte är på den nivån de ska vara på, de får inte någon stödundervisning för att komma ikapp. Nej, jag kan tänka mig att det är ganska auktoritärt också. Alltså man ifrågasätter inte och vågar inte be om hjälp kanske. Ja, exakt. Det är ju ett systemfel i grunden, men hela läraryrket är ganska hierarkiskt. Och på landsbygden så är det väldigt fint att vara lärare. Och där blir det väl att mer uppmärksamhet ges till de barnen som kanske har väldigt lätt att lära sig. Och barn som har lite svårare att lära sig, de får inte den här uppmärksamheten som de behöver för att liksom, tillgodogöra sig kunskap. Och då faller de längre och längre. Ja, jag tänkte säga, för jag uppfattar skolan i Indien som ganska tuff. Och seriös. Mm. Men då kanske det är just därför. Alltså att man är väldigt tuff och seriös men fångar inte upp de här 50% som faktiskt sitter längst bak i klassrummet och är frågetecken. Nej, men verkligen. Och det kan vara också om man gör något fel eller så. Att vi har fått höra liksom, i vissa skolor att men om man säger fel eller om man beter sig fel, att man då får stå liksom, i hörnet som var... skamvrån. Ja, men nästan som är ganska gammaldags om vi tänker på svenska skolan. Så. Mm. Men att det är fortfarande sånt som skulle kunna ske på landsbygden. Och då blir det såklart att de barnen som inte får uppmärksamheten, de, som du säger, de liksom hamnar längre och längre bort i klassrummet och sen till slut så kanske de slutar komma. Finns det en... könsaspekt också att försöka lyfta flickor mer, eller är det lika stora problem bland flickor och pojkar? Så det är en fråga som vi får ganska ofta. Det finns absolut, liksom, man ser ju absolut stora skillnader i Indien som helhet när det kommer till kön. När vi går in i en skola så testar vi kunskapsnivåerna och sen sållar vi väldigt, väldigt krasst på kunskapsnivå. Så att vårt fokus ligger på barn som inte kan liksom läsa en enkel text. Och det är egentligen det enda kriteriet vi sållar på när vi kommer till så här, vilka ska vi foka på. Bland de barnen, om man tänker lägre årskurser, så är det inte så stor skillnad mellan flickor och pojkar. Snarare tvärtom, att flickor ofta är bättre på att läsa och att räkna. Ju äldre barnen blir när de kommer upp på årskurs, liksom årskurs 8, 7, 8, då börjar gapet öka lite och så att flickorna hamnar lite efter. Men det är inte så stora skillnader som många tror. Däremot så skulle man kunna säga att om man tänker sig, det finns en del skillnader i hur man ser sin könsidentitet fortfarande. Och det är någonting som också indiska staten just nu jobbar en del på, i att försöka se till att utbildningsmaterialet ger samma bild av vad det är att vara kvinna och man till exempel. Så att det finns ju flera, liksom, vad ska man säga, flera nyanser av kön och gender när det kommer till utbildning såklart. Kunskapsnivåmässigt är det mindre skillnader på landsbygden i Indien än vad många tror.
Och varför kan det gå så fort då? Ni säger ju 50 dagar att lära ett barn läsa ordentligt. Vad är liksom hemligheten bakom den metoden? Ja. Förutom de här fyra rutorna då? Vi börjar då med att gruppera barnen i de här grupperna. En av de stora liksom nycklarna som vi har där är ju att de här grupperna får rätt material och får uppmärksamhet egentligen. Det materialet som vi ger är väldigt så interaktivt, man lär sig med hela kroppen. Det är ganska många som jag träffar här i Sverige tycker att det är en ganska svensk utbildningsmodell ibland. Det kan vara att man liksom hoppar hage och ska peka på en paragraf eller att man ska säga någonting högt eller man ska låta som ett lejon. Alltså det kan vara jätte så här, vilar ut på barnens nivå verkligen. Så det är väl en del i den här interaktiviteten och liksom möta barnet där de är. Men sen jobbar vi mycket också med att man ser sitt resultat. Så att barnen, så fort att de har lärt sig läsa ett ord, då får de hoppa upp en nivå till exempel. Så det är jättemycket det här att man ser sin progress. Och sen, ja, vi har ju då samarbetat jättemycket med forskare för att ta fram den här metoden. Så vi har ju, ett av de experimenten som vi gjorde till exempel var att vi testade vad som händer, hur mycket mer lär sig barnen om de här 50 dagarna delas upp i flera learning camps. Och sen så har man ett gap mellan de här liksom intensiva learning campsen. Alltså då. Block. Ja, exakt, block. Bra. Det var mycket bra, det ska jag börja använda sen. Men så att det är 10 dagars intensiv undervisning och sen så liksom är det ett glapp egentligen och sen så upprepar vi med ytterligare 10 dagar och så ett glapp, bla bla bla. Så totalt blir det 50, men med mellanrum. Ja, totalt blir 50. Okay. Ja, exakt. Eller om vi har 50 dagar i rad. Mm. Och då såg vi att det är mycket mer effekt att ha ett uppehåll emellan till exempel. Så på det sättet så har vi försökt att hela tiden iterera för att se, kan man tweaka utan att öka kostnaden, kan vi öka effekten av det vi gör? Och det är väl ett sånt exempel på hur man kan experimentera sig fram i att komma på liksom hur man utvecklar bättre utbildningsmetoder. Idag, sedan den här metoden togs fram, så jobbar vi idag mycket mer med samhällen till exempel. Så nu, och ännu mer efter pandemin till exempel. Nu jobbar vi jättemycket med mammor och föräldrar och så, och engagerar dem. Vilket också är ett sätt att jobba ganska kostnadseffektivt. Det är att försöka engagera hela samhällena i barnens undervisning. Just det, men förändras klassammansättningen också då, om man säger att de ska grupperas efter kunskapsnivå istället? Mm. Gäller det här alla ämnen eller är det bara vissa? Nej, det gäller. Så vi jobbar då parallellt med liksom indiska skolsystemet. Så då tar vi egentligen i en skola då, om vi säger att skolan är från årskurs 1 till 5. Då tar vi alla dem. Vi delar upp det från årskurs 1 till 2 och de barnen mixar vi. Och sen årskurs 3 till 5 och de barnen mixar vi i kunskapsnivåer. Okay. Så oavsett om du går i årskurs 5 eller 3 och kan läsa, är liksom på den nivån att du bara kan läsa ord, så hamnar du i samma grupp. Och det är väl egentligen det som är, det var en bra fråga, för det är ju egentligen det som är den stora skillnaden jämfört med annars, att vi sållar inte på åldrar utan på men ni måste ju stöta på en del patrull då från de här traditionellt ganska hierarkiskt styrda lärarna då. Det gäller att ni får verkligen rektorn med på tåget från början då och fattar vad det här är för typ av metod. Underlättar det då att Pratham är en väletablerad stor organisation i Indien? Ja, absolut. Alltså de vet vad det här är för pedagogik. Ja, det skulle jag säga hjälper mycket, absolut. Och sen även med det så är det ju utmaningar ofta. Så att där vi har liksom strategier för hur man ska jobba med lärare som kanske inte är som inte tar emot det jättebra när man säger att liksom metoden som faktiskt används i nuläget inte gör att barnen kan lära sig. Och det kan man ju liksom ha förståelse för på något sätt, att det kommer in en organisation i en skola och de har gjort på sitt sätt hela tiden och så kommer någon och säger att ni gör fel. Och det händer. Och det vi försöker göra då är att på mer liksom konkreta exempel visa att de här barnen som inte lärde sig innan, kolla här, om de bara får rätt metoder och rätt verktyg och rätt uppmärksamhet så kan de faktiskt lära sig. Och så kan de, liksom här sitter de efter de här dagarna och här, nu kan de läsa en mening. Och ofta, de flesta lärarna som vi ser vill ju och vill engagera sig och har liksom en jättestor vilja att lära sig. Men så finns det undantag. Och där, det är ju också någonting som kommer med det, att det kommer inte gå lika bra i alla klassrum. Men så länge liksom huvuddelen går bra så är det någonting vi är nöjda och stolta över. Hur många har gått igenom det här programmet, skulle du säga?
hittills? Så Pratam har jobbat sedan 95. Jag vet faktiskt inte totalt, men vi når några miljoner barn om året. Från Sverige så stöttar vi ungefär 30 000 barn om året i nulaget. Alltså Pratam Sverige. Ja, okej. Är det specifikt så att mitt företag kan sponsra då visst antal skolor där programmet implementeras? Mm. Så har vi med våra stora, liksom, med de större bolag, företagspartnerna just nu, så är det specifika skolor som man stöttar och som man kan åka hälsa på. Det beror på vilket belopp man ger. Men de större företagspartnerskapen vi har nu, då handlar det om 500 000 om året. Och då kan vi på något sätt öronmärka eller se till. Men det sker också, ska jag säga, att vi har en väldigt nära dialog med Pratam i Indien när vi gör den typen av öronmärkningar. Så att vill man ha liksom att pengarna går till specifika byar, så krävs det att det finns ett stort behov i de byarna. För att vi vill helst inte till exempel lägga in stora resurser i ett område där vi ser att det inte finns ett jättestort utbildningsbehov. För då gör man ju inte samma liksom, skillnad eller får man inte samma effekt. Det måste ju leda till en hel kaskad av positiva effekter. Att man får miljontals barn som läser bättre. Och lättare kommer in i högre utbildning och så vidare. Det måste ge samhällsavtryck på något sätt. Ja, det är precis. Och det är en sån där grej som vi har pratat om. Att vi höjer kunskapsnivåer, det ser vi. Och vi har forskat på det och kan se att liksom kunskapsnivåerna bland de här barnen som går igenom programmet, de ökar. Och sen finns det ju annan forskning som visar om så här vikten av utbildning. En utmaning vi har är ju att, jag pratade faktiskt med några om det bara igår som vi var på ett möte. Det är en fråga vi ofta får, alltså, men kan vi se att de barnen som går igenom de här programmen, att de också till exempel får anställning och så. Och där finns det ju jättesvårt att följa barn så länge. För att dels skulle det kosta jättemycket pengar och det är säkert många som inte skulle svara på liksom, de enkäterna man skickar ut och så. Och sen kan man också tänka sig att det finns ju en bild här ifrån på något sätt att så här, men om vi kan ge utbildning så skulle alla bli ingenjörer till exempel eller läkare eller så. Men från våran sida handlar det ju om att ge barnen förutsättning och möjlighet att välja själv. Och då kan det betyda att de kanske följer i sina föräldrars spår och liksom, de kanske har lite mark och fortsätter göra det, men de kanske gör det mer produktivt, de kanske får liksom ändå någon effekt, men den kanske inte är så stor att de går och blir överläkare på ett indiskt sjukhus, utan det kan ju vara att de kan tillgodogöra sig samhällsinformation på ett annat sätt och de kan leva sitt liv på ett sätt som ändå är mer inkluderande. Och ta större företag och sånt. Ja, exakt. Och sen kanske deras barn i sin tur, för de får bättre liksom, kommer få bättre hjälp med sina läxor från sina föräldrar. Alltså det är ju på något sätt en jättelång process utbildning. Och det är ju liksom en grundsten i samhället också på grund av det att det på något sätt har så långsiktiga konsekvenser. Men jag tror att man skulle vilja mäta det här jättelångsiktiga och samtidigt så måste man nog när den dagen vi kan göra det, att man också har en viss försiktighet i vilka förhoppningar man sätter på liksom, den här typen av insatser. Mm. Det låter som att du är lite inne på effektiv altruism och den typen av datadriven liksom, effekt. Absolut, det skulle jag nog absolut säga. Jag har faktiskt inte själv varit så involverad i den organisationen och rörelsen, men absolut att jag följer ju det noga. Mm. Därför där pratar man om de riktigt långsiktiga trenderna. Då handlar det liksom om att förändra normer och värderingar i samhället som kan ta flera generationer. Och läsförståelse och skrivkunskap är väl en del av typ det. Som viktig del av det. Ja. Och där är ju också typ som det här med hur läromaterial utformas om man tänker på olika, alltså hur man bygger könsidentitet och sånt. Det är ju också en sån långsiktig fråga kring som kan ta flera generationer, men där det också börjar i skolan. Och där barn redan vid, nu minns jag inte exakt, men det är ju liksom innan man kommer in i skolan, så innan man 6 år någonstans, där man liksom har byggt sin könsidentitet redan. Så det är ju i förskola och liksom tidig undervisning som man måste börja jobba med könsidentitet och så. Och där är ju skolan och undervisningsmaterial jätteviktigt. Och jag såg att ni även håller på att skala upp det här till afrikanska länder. Mm. Hur långt har ni kommit där? Så att vi jobbar i 11 olika länder just nu. Där jobbar vi mest med andra organisationer som egentligen tränas av Pratam. Så där har vi något som heter Teaching at the Right Level Africa.
som är ett samarbete mellan Pratham i Indien och sen J-PAL, vilket är ett forskningsinstitut vid MIT, som då grundades av de här Nobelpristagarna som bland annat forskade på Pratham. Och det vi gör där är att vi egentligen tränar lokala organisationer på Teaching at the Right Level-metoden, och sen så utvärderas det då. Och det utvärderas ju för att man ska försöka förstå hur mycket man behöver anpassa för en ny kontext. Och även om de här utbildningsutmaningarna som vi pratade om i början, att i Indien då 97% har tillgång till skola men bara 50% lär sig. Den typen av problematik finns i många afrikanska länder också, i huvud taget i många liksom låg- och medelinkomstländer. Så att det ser man i Sydamerika också och i andra liksom länder i Asien också. När den utmaningen finns på något sätt så kan man tänka sig att Teaching at the Right Level-metoden som fokar på att just få barn att komma i kapp, att den skulle kunna ge någonting. Så det är väl det vi testar. Och där ser vi också framåt att vi ska titta på hur man kan jobba mer globalt även i andra, på andra kontinenter än den afrikanska och nu. Just det. Men det låter som att metoden i sig skulle kunna användas i en svensk kontext också. Vi har varit lite försiktiga med att dra sådana slutsatser just på grund av att skolsystemen är ganska olika. Och de liksom, pedagogiska modellerna vi har är ganska olika. I de länderna som vi jobbar i just nu så finns det lite likheter i liksom, just det hierarkiska och hur skolsystemen bedrivs. Så att vi har inte ingenting vi tittar på just nu. Men jag har själv funderat kring det några gånger. Mm. Det är absolut intressant om man skulle kunna se att det finns behov. Liksom. Om just teaching at the right level är rätt metod för det, vet jag. Ja, just det. Jag såg att du var med i Omvärldens podd. Mm. Jag har inte lyssnat själv, men där förstod jag som att du pratade lite om effekten av pandemin. Mm. Då ju Indien stängdes ner helt i princip. Ja. Jag var i Indien typ veckan innan på semester. Och vi hann precis hem. Och då var det så här, ja, det är ett fall av covid. Typ. Ja. Och sen så bara drog de ner. Men det var ju tur att man kom hem. Verkligen. Det stängdes ju kraftigt. Mm. Där. Och under nästan två år var skolorna stängda. Och där kan det inte ha varit så jättelätt att bedriva en fungerande distansundervisning, kan jag tänka mig. Nej, verkligen. Vad hände liksom med skolsystemet under den här perioden? Ja, under nästan två år så stängdes det ner. Total nedstängning låter väldigt dramatiskt, men det var en väldigt strikt nedstängning kanske man säger. Vi fokar ju främst på landsbygden, så att man kunde ju se att barn fortfarande kunde på något sätt röra sig i liksom sina lokala byar så lite mer. Men under den här perioden så var det ju liksom flera barn som inte alls fick den här inträningen i att liksom komma från att vara hemma till en mer sofistikerad och strukturerad skolmiljö. Så att de satt ju hemma. Det var en del undervisning via tv och radio. Och sen många barn, till exempel i liksom nordöstra Indien där vi jobbar väldigt mycket från Pratham Sverige, så hade de allra flesta barnen tillgång till en liksom lärobok under perioden. Men vi kunde se att ungefär 35%, alltså bara 35% av barnen hade kontakt med en lärare under en given vecka. Så att nästan bara en tredjedel fick liksom, hade ett samtal till exempel med sin lärare. Och ofta skedde det på WhatsApp, och det var för att det var lättare för lärarna att kommunicera via WhatsApp med eleverna. Och där kom ju problematiken med att det på något sätt bara fungerade för de barnen som hade tillgång till en smartphone. Och det är ju inte, det är inte en hög smartphone-penetration på indiska landsbygden, framförallt inte där i Assam där vi jobbar. Den ökade under pandemin, men det var jättemånga barn då som inte nåddes av liksom den här tvåvägskommunikationen som är jätteviktig för utbildning. Nej, jag tror inte att det där var så jättesmart. Nej, det vi ser ju nu att det, nej men verkligen, och där ser vi nu, det kommer ju sannolikt få väldigt långsiktiga konsekvenser efteråt och i Indien, men även det är ju jättemånga länder som stängde ner skolor, och på så många olika nivåer skulle det kunna få konsekvenser. Vi ser ju en stor kunskapsförlust bland de barnen som kommer tillbaka till skolan. Den är ju liksom, det var någonting man pratade om, någonting som förväntade sig, men den är verkligen där. Men vi ser också att, jag menar, det är barn som börjar årskurs 3 nu som aldrig har gått i skolan i Indien, ja, i princip. Ja. Så de börjar ju nu årskurs 3 utan att liksom ha haft någon, i princip någon kontakt med lärare alls. Och där är det, det handlar ju för dem att både tränas upp i den här skolmiljön, för det är en annan typ av
social situation för barn att komma till den skolmiljön. Men sen även att ta ikapp den här undervisningen. Och där indiska skolsystemet är byggt så att lärarna mäts på, liksom, kan de ta sig igenom sin, alltså årskursens lärobok från perm till perm i princip. Och det, där i den incitamentstrukturen så finns det inte så mycket, är det inte så mycket fokus på om barnen lär sig eller inte, utan det handlar om, liksom, att man ska ta sig från perm till perm. Och i en sån här situation då, om man tänker sig att det kommer in flera klasser med barn som aldrig har satt sin fot i skolan, och sen i mål att ta sig från perm till perm i en bok som är riktad till barn som har gått 2 år i skolan, då har vi ju ett jätteproblem. Så, men det är ju någonting som man jobbar med i, liksom, samarbete nu med indiska staten också. Mm. Jag brukar fråga, vad är det bästa tips för att göra världen bättre i framtiden? Ja, det var ju den här frågan. jag skulle säga att beroende på vem man är, såklart, har man möjligheten att bidra på olika sätt, så för mig nog svaret mycket att fundera kring, nu låter jag verkligen som effektiv altruism, hör jag, men att fundera kring just effekten på det man gör och att ifrågasätta vad man lägger in i det svaret, alltså det man själv tror är att göra skillnad kanske inte alls är det utifrån den situationen eller den kontexten där man försöker hjälpa till på. Så att vara lite ifrågasättande mot sig själv och sen fundera kring effekten. Har du bra lästips eller poddtips? Ja, jag tycker om att lyssna på ganska mycket olika. Konflikt tycker jag är jättebra, bra program på radio. Men det finns ju också på SR-appen. Mm. Vem tycker att jag ska intervjua? En forskare som jag tycker är jättebra är Martina Björkman Nyqvist. Hon har hållit på att utvärdera våra program, men hon utvärderar också massa olika program i olika länder. Hon har tittat på AIDS-prevention och så i olika länder. Jättespännande forskare som också är vd på MISUM, som är Handels hållbarhetsinstitut. Okej, okay. Apropå vad som faktiskt ger effekt och impact. Exakt. Precis. Och du sitter ju på Norrsken och är liksom involverad i det här framväxande ekosystemet nästan av så här impactbolag och sociala entreprenörskap och så här. Jag ser att det liksom håller på att hända mycket i den här sfären nu, till skillnad från när du drog igång. Absolut. Det har ju det sker nog väldigt mycket både inom hur både hållbarhetsrörelsen eller den hållbarhetstrenden vi ser nu som är jätteviktig. Men sen är det väl, entreprenörskap har ju också fått en hype runt sig och den tillsammans med den här impact-delen. Det händer ju jättemycket där, absolut. Inom en mängd olika områden. Kanske mindre inom civilsamhällessfären skulle jag säga. Det är ju många så liksom startups som startar nu, kanske inte riktigt lika mycket civilsamhällesorganisationer som pratar om, eller icke-vinstdrivande organisationer. Ja, just det. Men det är ju en ganska tuff konkurrens, man får använda uttrycket inom civilsamhället också. Mm. Och jag förstår som att det kan vara ganska vassa armbågar där också. Vilket man inte tror. Nej, kanske. Det sker ju en hel del konkurrens om pengar, vilket är synd. Det är där man skulle vilja se mycket mer samarbete. Alla ska ju rädda världen, fast på olika sätt bara. Ja, exakt. Då ska vi avrunda det. Tack snälla Ingrid Elde Koivisto. Tack så mycket. Framtiden. Tack så mycket. Vill man kolla in arbetet så finns det på Pratham, heter det, prathamsweden.org, och där kan man läsa mer om metoden och hur det här rullas ut i Indien och Afrika. Och så kan man då gå in som företagspartner och donera, även som privatperson. Mm, båda funkar. Och donera pengar till detta välgörande ändamål. Jag heter Christian von Essen och driver podden som heter Heja Framtiden och finns på hejaframtiden.se med all information om tidigare intervjupersoner och böcker, magasin och föreläsningar, nyhetsbrev och så vidare. Kolla in detta. Tack snälla för att du lyssnar.